På plats nummer 5, mekanisk stridsdräkt ur filmen District 9 från 2009. District 9 var 2009 års stora science fiction-överraskning. Jag tycker att den spöade både Avatar och Terminator Salvation. I den så syns det, får man säga, en stridsdräkt. Alltså en sorts robot som man hoppar in i. Där robotens armar blir en förlängning av din egen kropp. Så när du är i den här så kan du lyfta oerhört tunga objekt. Du kan skjuta med en kulspruta. Eller det är en sorts laserkanon, tror jag. För det här är stridsdräkten i District 9 kommer från rymden. Den kommer från en annan planet. För filmen handlar om rymdvarelser som kommer till jorden och sätts i flyktingläger i Sydafrika. Bland annat det som gör filmen så briljant, att det är massa paralleller mellan apartheid och hur vi skulle behandla flyktingar från en annan planet om de kom hit. Men det är i alla fall en väldigt, väldigt tjusig stridsdräkt. Som har ju setts tidigare i till exempel Aliens och i Avatar för den delen. Och även i Matrix Revolution så slåss de med såna här stora robotar. Eller Iron Man för den delen. Men den absolut tjusigaste jag har sett, den som ser maffigast ut på film, är den i District 9. Som märkligt nog är en lågbudgetfilm. Jag tror inte ens man kan jämföra budgeten för Avatar med den som med den lilla pengasumma de gjorde District 9 på. Men den är mycket, mycket, mycket snyggare. Och om jag hade en sån här stridsdräkt så skulle jag använda den för att hjälpa mina kompisar att flytta. För bor man i Stockholms innerstad så förväntas man hjälpa sina kompisar att flytta, även om de just har köpt en bostadsrätt för 5 miljoner. Hey, tickets! We can have the broad. Okay? She's every fucking gun. Run, because here we go! And keep on running, you fucking coward! Run! Run!